Då är det dags för Sveb TV omvärldsanalys. Jag heter Mikael Wilgert. Jag sitter här tillsammans med Lars Enarsson. Välkommen. Tack så jättemycket. Lars Enarsson är bibellärare, normalt sett bosatt i Israel sedan rätt många år. 28 år i år. Ja. Men du är här i Sverige på besök. Just det. Och då är det väldigt spännande att få höra din bild av vad som händer i Iran och även i Israel. Mm. Så ja, ska vi börja med Iran? Det tycker jag. Vad får du för intryck av? Det har ju kommit bilder på folk som gör uppror och demonstrerar. Ja. Annat, ser vi slutet för mullorna i Iran, eller vad är det som händer? Ja, det är ju inte helt omöjligt. Det har ju varit såna här demonstrationer tidigare mot regimen som är ju väldigt impopulär bland folket. Men då har man ju lyckats slå ner de här demonstrationerna väldigt effektivt, kan man säga, tidigare. Nu är det lite annorlunda därför att det är helt uppenbart att regimen inte har, i alla fall hittills, tagit i så hårda handskar som man har gjort tidigare. Och man är rädd helt enkelt för omfattningen utav de här demonstrationerna nu. Så att det är ju till och med så att Khamenei här nu och hans närmaste stab har redan förberett en flyktväg till Moskva ifall att det blir så att det eskalerar ännu mer här och regimen faller. Mm. Men det här betyder kanske då också att man även har grupper som är så att säga i nära makten som gör uppror. Det finns ju rapporter om att även polis nu har börjat att ta ställning för demonstrationerna emot regimen. Så att det är ju hoppfullt, därför att det har man väl inte sett tidigare vad jag vet. För du har berättat tidigare här i Sveb TV om att det ändå har uppstått en del proteströrelser och att det har funnits en förhoppning om att regimen ska falla. Men då kändes det ju väldigt avlägset. Skulle du säga att vi kanske trots allt närmar oss en sån? Ja, det måste man ju säga. Sen om det kommer att kunna gå hela vägen, det vet vi inte. Men ska nu regimen slå ner det här som har fått sådana enorm omfattning, så kommer det att bli mycket blod som kommer att flyta. För att det här har tagit en omfattning som man inte har sett tidigare. Vi har ett klipp här från SVT. Jag tänkte vi kunde titta på det. Ja. Och det här är från Rapport. Jag tror att det är igår den 6 januari. När dödstalen nu stiger i takt med att de regimkritiska protesterna växer och sprider sig till allt fler städer. Minst 29 demonstranter ska ha dödats och över 1200 gripits sedan protesterna började för 10 dagar sedan. Teherans anrika stora basar idag. Säkerhetsstyrkor skjuter tårgas mot demonstranter på protesternas 10:e dag. Det var ju i basarerna det började. Protesterna mot landets usla ekonomi som fått människor att gå på knäna och sen gå ut på gatorna i tusental. Nu uppges protesterna nästan ha blivit landsomfattande och inte sällan har de mötts av våld från regimen. På de här bilderna från Malekshahir i väst hörs hur säkerhetsstyrkor öppnar eld mot demonstranterna. Sedan Irans krig mot Israel i somras och de nya sanktionerna det innebar har landets valuta realen legat i fritt fall. Idag nådde den ännu en bottennotering, 1,46 miljoner rial för $1. Inflationen ligger på runt 40%. Men det här med ekonomin har ju gnagt hela tiden. Det är flera år där vi pratar om en medelklass som inte har kunnat köpa kyckling och kött. Och det här år på år så har vi sett också hur valutan devalveras och inflationen bara ökar. Nu agerar regimen och annonserar utbetalningar på 10 miljoner rial, alltså drygt $7 per person och månad, som ska gå att köpa mat för i utvalda butiker. Frågan är om det kommer lugna Irans folk eller om lågan redan brinner för starkt. قطعا دردی و دوا نمیکنه با این گرونیا ولی خب برای اونایی که واقعا مستحقن و نیازمند اون 1 تومن هم هستن به هر حال یه گوشه‌ای از کارشون رو میگیره دیگه
ولی خیلی دردی و دوا نمیکنه از دید من شهروند. به نظر من اینا دیدن جلوی تورم رو نمیتونن بگیرن، گفتن آقا 1 میلیون تومان به مردم بدیم تا بتونیم یک جوری جلوی این فشار رو بگیریم. جلوی این میگم همون مسکنه است. Ja, just han där. Det är 1 miljon real, det är 1 krona ungefär. Så, så de här 10 miljonerna som man då delar ut är $7. Men jag la märke till här nu att de sa på nyheterna här då att de har tagit i med tårgas mot demonstranterna. Så det är inte alls så kraftfullt som det har varit tidigare. Nej. För då har man ju inte dragit sig för att skjuta med full ammunition alltså. Och det här är på olika ställen i Iran. Vad är det som gör att det här blossar upp just nu? Ja, det är ju en kris på ekonomiskt naturligtvis och även vattenförsörjningen har ju fått sådana enorma svårigheter utav torka så att det är kris helt enkelt i Iran. Och så är man ju då så oerhört bitter på att Iran engagerar sig i Libanon och i Gaza framförallt istället för att ta hand om sin egen befolkning. Så att det är ju det som är utlöser de här kravallerna mot regimen därför att man inte bryr sig om den egna befolkningen. För Iran har ju stöttat Hizbollah och även Hamas. Ja. Och det här har kostat pengar för det betalas ju med någon valuta som går att använda i de länderna. Ja, precis. Så att det har åderlåtit kanske till viss del då. Ja, alltså när det gäller Hamas så är ju inte understöd lika stort längre. Men däremot så satsar man fortfarande väldigt mycket pengar i Libanon för att försöka få tillbaka den slagkraften som Hezbollah tappade i kriget mot Israel här. Vad tror du, finns det ett stöd för det i befolkningen, just den här konflikten i Gaza och mot Israel? Eller? Absolut inte alltså. Det här är sånt som det hjälper ju ingen i situationen som de står i Iran. Så att de ser ju, den stora folkmassan ser ju det här som ett svek mot den egna befolkningen och man är väldigt bitter på det. Finns det stöd för det så att säga? Finns det klara tecken på att folkmassan inte stöder regimens kamp mot judarna och Israel? Absolut, absolut. Det är alltså ett väldigt extremt muslimskt land när det gäller styret. Men folket är ju inte extremt muslimska i Iran. De har ju tröttnat på den här jihadismen som regimen står för. Så att moskéerna är ju inte välbesökta. Det är inte på samma sätt som i arabvärlden där man har mera en folklig rörelse för islam. Det är ju inte på samma sätt i Iran. För du nämnde innan, du pekade just på det här att iranierna, de har ju en annan bakgrund än araberna. Ja, det är en helt annan folkgrupp alltså. Det är ett annat språk. Man talar ju inte arabiska i Iran. Så att motsättningarna mellan persierna och araberna har ju funnits där sedan lång tid tillbaka. Så att, för annars får man säga att islam är ju väldigt kopplat till arabvärlden och även de här minaretutropen. Absolut. Även i Sverige är väl på arabiska. Ja, man ska ju bedja på arabiska om man förstår. Det är ju så att säga islams språk. Så att hur man gör i Iran vet jag faktiskt inte, men det är ju en annan typ av islam också jämfört med den större delen av arabvärlden som ju är sunnimuslimer, men i Iran är det ju shia-islam. Och jag fick höra här på morgonen en person som hade åkt med taxi och den taxichauffören han åkte med, han skulle flyga till Iran imorgon och han ägde fastigheter i Iran som man skulle på något sätt dra nytta av nu och se till att vara med i den här kampen för frihet. Så att det här sprider sig till och med till Sverige då. Det är ju enormt. Men det vittnar ju om just hur desperat man är att försöka bli av med den här regimen nu.
Och jag tror ju det att hade inte Trump stoppat Israel i det så kallade 12-dagarskriget som var förra sommaren, så hade nog kanske regimen fallit redan då. Men den är väldigt försvagad idag. Och det är därför som de här demonstrationerna ökar så kraftigt som det gör just nu. Det här har vi inte sett tidigare. För Iran har ju haft en slagkraft när det gäller robotattackerna mot Israel och så. Och jag tänker även på den här kärnvapenverksamheten som USA har attackerat med de här djupverkande bomberna och så vidare. Nu vet man väl inte riktigt vad som hände där och hur det gick, men ändå, Iran förefaller ju ha lagt väldigt mycket kapacitet och resurser på det här kriget mot Israel. Ja, precis. Är det kommer det bli, ser man tecken på att det Nej, kommer alltså slut? det är ju ett religiöst krig. Det är ju motiverat, det är ju religiöst motiverat. Och så länge som religionen styr den här regimen i Iran så kommer det här aldrig att sluta. Det är deras, jag ska nog säga, det är vad man lever för. Så att det är, Iran fick stora nederlag i det här kriget, 12-dagarskriget, men inte tillräckligt för att det ska avskräcka dem från att fortsätta med att bygga upp sin kapacitet igen. Och jag tror att när det gäller kärnvapenprogrammet så ligger det mera i framtiden. Det tror jag, det är min uppfattning i alla fall, att jag tror inte att kärnvapenprogrammet är så aktiverat igen. Däremot så bygger man upp nu missilkapacitet igen och försöker att förse dem också med både kemiska och biologiska stridsmedel. Så att det här har varit väldigt oroande för Israel. Och vi får se hur det blir. Netanyahu har ju varit i Florida var det ju och träffade Trump, och det är klart att man hade ju väldigt mycket samtal omkring detta med Iran också. Ja, vet man vad som kom ut av de samtalen? Nej, alltså det är väldigt svårt att säga. Man talar ju för pressen saker och ting som jag inte tror man ska ta för mycket på allvar. Det som verkligen beslutas och sker, det döljer man. Så att det är svårt att säga exakt vad som kom ut ur de samtalen. Min intryck är i alla fall att jag tror att Trump har fått backa på alltså Qatar och Turkiet har ju tryckt på väldigt starkt för att få ett inflytande i Gaza. Och det har ju Israel vägrat blankt att gå med på. Man kan absolut inte acceptera det. Och där tror jag att, så vitt jag kan bedöma, så tror jag att Trump fick backa på det. Alltså han fick acceptera att det här går inte Israel med på. Vi spekulerade ju det i tidigare program att Trump skulle vara sugen på att låta Turkiet avväpna Hamas. Precis. Turkiet som är NATO-medlem och som har en stark kapacitet när det gäller militär. Och det var på gång nu en kompromiss då, där Turkiet sa att vi behöver inte vara involverad med egna styrkor, men vi kan vara involverad med know-how med liksom i bakgrunden. Vem skulle göra jobbet då? Ja, det är frågan om vem det är som skulle göra jobbet, ja. Jag tror att vad man gör både ifrån Turkiet och Qatar, det är att försöka få moderata palestinier att vara de som kommer att ta över efter Hamas. Okej, och för det finns också olika klaner, det finns inbördes konflikter och andra parter som skulle kunna träda fram kanske. Ja, det vill jag. Ja, och det vill ju då Egypten speciellt också att det ska bli. Men jag tror att Hamas har ändå ett sånt starkt stöd ibland i befolkningen, så att det finns nog ingen som kan ta på sig den rollen att hålla dem i schack bland palestinierna. Vi kanske kommer tillbaka till det. Innan vi gör det, jag tänkte fråga dig om du nämnde här innan att Putin hade framfört ett meddelande till Iran om att Israel inte skulle anfalla Iran. Var det så? Ja, precis. Alltså Netanyahu har använt sin kontakt som man har med Putin. De har ju sen gammalt en ganska bra
kontakt med varandra. Så att Netanyahu bad Putin att framföra till Iran att vi vill inte eskalera den här konflikten just nu, men om Iran tar initiativet så kommer Israel att slå tillbaka väldigt hårt. Så att vi får se. Hur ska man tolka det här? För man skulle kunna säga så här, det vore ju naturligt. Israel har ju varit tidigare väldigt inriktad på att de ska attackera Iran. Och nu skulle Iran då tänka att nu ska vi ska inte attackera först. Men då finns ju risken att Israel attackerar först. Eller kan Putin fungera som någon slags garant i en sån här diskussion? Delvis skulle jag kunna tänka mig, och i och med att Netanyahu har framfört det här meddelandet så måste man väl ta det som en indikation på att Iran ligger inte prio nummer 1 just nu för Israel, utan det är Gaza och Libanon som är mera jag kan inte se det på annat sätt för att annars så tror jag inte att Netanyahu skulle kunna framföra någonting sånt. Nej, och för att sen då bryta det och helt enkelt attackera Iran, det skulle vara ett sånt svek då, mot en relation som har funnits där sedan länge mellan Putin och Netanyahu. Det tror jag. Vore väldigt... Så det betyder att hela den här idén om att det ska uppstå ett krig mellan Iran och Israel, det kanske är skrinlagt för tillfället. Ja, men jag tror inte för lång tid. Det tror jag inte. Utan vi får se. Sen har ju Trump sagt också att om de fortsätter att skjuta ihjäl demonstranterna i Iran så kommer de att få smaka på. Ja, men det tror jag att vi har faktiskt i klippet. Vi kan lyssna och höra exakt vad det är han säger. There's been protesters killed in Iran. You said we were locked and loaded, ready to go. What is the line there for when the U.S. is going to get involved in those protests? We'll take a look. We're watching it very closely. If they start killing people like they have in the past, I think they're going to get hit very hard by the United States. Det här är ju en situation då där Netanyahu säger att vi kommer inte att attackera Iran. Iran går på knäna här. Det är ju uppenbart att befolkningen är trött på detta och man känner sig utsvulten. Har inte råd med nödtorft kanske till och med. Och kanske inte ens vatten i vissa delar. Så att Iran skulle satsa stort på på ett krig mot Israel låter ju inte som en folklig önskan egentligen. Nej, absolut inte, men det kan ju vara ett sätt för regimen att vända uppmärksamheten åt annat håll ifrån demonstrationerna. Jag tror det är det som Netanyahu har varit rädd för. Att mullorna är nu i en desperation över det som pågår inne i landet sätter igång någonting för att avleda fokus till någonting annat, till ett krig med Israel. Och här är ju problemet naturligtvis att det är svårt att veta vad som händer inne i Iran. Men om vi går över till Israel får jag säga en sak till kanske innan vi lämnar Iran, och det är ju det att det som nu Trump gjorde i Venezuela har ju, när han tillfångatog Venezuelas president och fängslade honom och förde honom till USA. Det har ju stärkt liksom amerikanska imagen av en kraftfull, att man kan ta i när man behöver. Och i och med att Venezuela och Iran har så oerhört nära förbindelser med varandra så tror jag det här också har skrämt upp alltså mullorna i Iran. Det tror jag. Det är väldigt märkligt. Iran och Venezuela, det är ju ett enormt avstånd mellan dem. Och Venezuela är ju inte muslimskt. Nej, inte alls. Så vad är det som för dem samman utöver oljan möjligen? Nej, det är ju hatet mot USA. Vi ska komma ihåg att Iran har 2 stycken huvudsakliga fiender, och det är Israel och USA. Så att man bygger ju upp då en bas i Venezuela som är inom räckhåll när det gäller USA. Så att det är ju, och det har man ju använt inte bara för militära syften utan framförallt för att försvaga USA när det gäller narkotikahandel och terrorism. Så att mycket av den här enorma invandringen av illegala
immigranter under Biden. Det låg ju Venezuela bakom mycket av det här. Så att, det är det som har motiverat Trump mer än någonting annat att slå till. Det är alltså narkotikahandeln och den illegala immigrationen. För att man ser ju att Venezuela har alltså en väldigt klar fientlighet emot USA. Så att USA är tvungna att agera för att stoppa den här aggressionen helt enkelt mot USA. De har en gemensam fiende. Så de har en gemensam fiende, ja. Och det är ju återigen den här väldigt märkliga kombinationen mellan den fanatiska islamismen och vänsterkrafter. Men det var ju så också innan mullorna tog makten i Iran så gjorde man ju gemensam sak med vänsterkrafterna i Iran. Sen när man väl hade störtat regimen, då var det bye med hela de här blåögda vänsterfolket. Så att det är en allians här nu på samma sätt när det gäller Venezuela. Ja, det har varit en strategi. Det kan man säga att det här också egentligen, att muslimer har lierat sig med vänsterkrafter. Ja, därför att båda är fiender till västvärldens civilisation. Man är, och det gör man gemensam sak helt enkelt mot demokratiska värderingar som har präglat västvärlden, USA och Västeuropa. Så att islam har ju sett en bundsförvant i då den här rakt motsatta sidan måste man säga, som det ändå handlar om. Men du nämnde här innan också att vad heter han, Khamenei, att de hade förberett en flyktväg till Ryssland. Så allvarligt är alltså situationen nu, så att det var rapporter om att man har förberett en flyktväg för den innersta regeringscirkeln om det här fortsätter. Och det här kan man koppla då egentligen till fångatagandet av Maduro och hans fru. Att de kanske var oroliga att se någonting liknande i Iran. Ja, jag tror det. SvebTV har ju inget stöd från mediemyndigheten och de säger ju att SvebTV har ingen nyhetsverksamhet. Vi tycker ju att vi har det trots allt. Många av våra lyssnare tycker nog också att vi har ett ganska bra nyhetsvärde. Du bidrar bäst genom att bli premiummedlem eller swisha till 123 535 8692 eller donera med kontokort på vår hemsida. Stöd din mentala skärpa, fokus och nervsystem. Järnpaketet innehåller D-vitamin, nattokinas, taurin, omega-3, B-komplex, Q10 och magnesium. För dig som vill ge hjärnan de bästa förutsättningarna. Ett komplett paket för kognitiv energi. Finns att beställa på butik.svebtv.se. Men Israel då, som ju är din hemmabas och som du kan väl. Vad är läget där? Du nämnde innan att det finns fortfarande en död gisslan. Så hela den här gisslanfrågan, och då är det ändå inte en person som är i livet, men det är fortfarande är det en viktig fråga i Israel? Oerhört viktig fråga. Det finns liksom man ser ett sånt trauma om det finns någon som har stupat och inte fått komma hem och få en värdig begravning. Det är någonting som ligger djupt i folksjälen hos det judiska folket, så att det är väldigt, väldigt hög prioritet på att, alltså i den här fredsplanen som Trump la fram så var ju det första fasen, innebar då att Israel skulle dra sig tillbaka från man har haft 80% av Gaza tillbaka till ungefär 50% mot att Hamas skulle släppa alla gisslan, både levande och döda. Och det skulle man göra inom 72 timmar. Det har ju gått alltså flera månader och Hamas har förhalat det här på grund av att man vill använda tiden så mycket som möjligt att bygga upp sin kapacitet, sin styrka igen innan det då ska komma till fas nummer 2 som innebär att Hamas ska avväpnas och bli av med makten i Gaza helt enkelt. Du hade en karta här, vi kan lägga på den, som visar Gaza, och där är det ett område som är gulmarkerat och det är
Det är det området som Israel kontrollerar. Ja, precis. Det är det här som Israel nu har dragit sig tillbaka till, de här linjerna. Och den meningen då är att de ska dra sig tillbaka ytterligare i fas 2 och släppa över kontrollen över de områdena till en internationell styrka, samtidigt som då Hamas ska avväpnas. Och då ska Israel lämna Gaza helt i det skedet. Ja, jag är inte säker på att faktiskt Israel har gått med på att helt lämna Gaza, men man kommer i alla fall att dra sig tillbaka betydligt närmare gränsen till Israel som det var före 7 oktober. Men det förutsatte att Hamas var avväpnat. Ja, det förutsätter att Hamas är avväpnat. Och det har man ju, Hamas har ju bara blankt förnekat att man kommer att gå med på det. Ja, så här, och det låter inte som det är inte Turkiet. Vem det är som ska avväpna, det är fortfarande en öppen fråga. Ja, fast jag tror att det är ingen mer som är seriös som ser att det är bara Israel som kan göra det. Det finns inga muslimländer som kommer att ge sig på sina egna trosfränder så att säga, och se till att Hamas blir av med vapen. Och nu, som sagt, bygger Hamas upp sin styrka här hela tiden. Och man behåller den sista gisslan här nu för att skjuta på den här processen till dess att man har byggt upp ännu mer av sin kapacitet som man förlorade i kriget. Är det Qatar som finansierar det här, eller vem är det som? Ja, det är det ju. Det är ju Qatar som ekonomiskt är garanten för Hamas. Och Qatar har ju då fått Trump till att godkänna så oerhört mycket förnödenheter att komma in i Gaza nu genom det här avtalet. Och det här gör Hamas pengar på, så att man växer ekonomiskt i kapacitet nu oerhört genom de här leveranserna. Ja, men du nämnde också innan här att även Israel växer ekonomiskt. Ja, så hur är läget i Israel idag, skulle du säga? Ja, alltså det är klart att Israel har fått lida väldigt mycket i det här kriget också, men man har ju gått segrande ut ur alla de här konflikterna runt omkring. Men kriget är inte över, och framförallt så Hezbollah, de håller på att hela tiden bygga upp sin kapacitet här nu. Nu var den sista deadline för deras avväpnande var sista december och det blev ju ingenting med det. Så att det är frågan om inte det ligger kanske först ändå i prioritetslistan för Israel nu att ta tag i situationen i Libanon. Vad skulle de göra då? Då kommer Israel att marschera in i Libanon. Kommer de att göra. Inte bara anfalla med flyg eller vilket man gör dagligen, därför att Hezbollah bryter emot fredsavtalet hela tiden, och därför de får ju inte finnas söder om Litani-floden. Och där är man ju ständigt verksam fortfarande. Israel är tvungen att slå ut de här depåerna som man bygger upp, anläggningarna helt enkelt. Så att Israel kommer säkert att man kommer att marschera in i Libanon. Och du nämnde detta med att det även är ett samarbetsavtal med Grekland och Cypern. Ja, nyligen så höll man ett toppmöte mellan Israel, Cypern och Grekland där man förstärkte sin allians väldigt kraftigt, både när det gäller militärt alltså, och även ekonomiskt. Så att Israel bygger upp en stark allians med andra aktörer i området nu, och dit hör Cypern och Grekland. Vad kan Grekland och Cypern tillföra Israel i det här? Ja, alltså det som de har gemensam fiende är ju Turkiet. Grekland är väldigt oroliga för Turkiet därför att de har en sån ambition att bygga upp det ottomanska imperiet igen, och likadant med Cypern. Så att Israel då levererar ju vapensystem för att hjälpa Grekland och Cypern också att kunna försvara sig mot
turkisk aggression. Så för Israel är ju en vapenmakt egentligen idag. Ja, absolut. Ja. Och du berättade tidigare att Israel har sålt robotsystem till Tyskland till och med. Största vapenaffären i Israels historia, där man sålde de här försvarsrobotsystemet som man har tagit fram till Tyskland för att försvara sig mot Ryssland. Hur mycket pengar kan det handla om en sån affär? 6 miljarder dollar var det, tror jag. Närmare 7 miljarder dollar. Men det är ju imponerande ändå så att det finns en sån teknisk kompetens i Israel. Ja, absolut. Och nu har ju också Netanyahu aviserat att man kommer att jobba hårt för att bli av med sitt beroende av USA militärt. USA förser ju då Israel med, jag tror det är 4 miljarder per år eller sådär, men det är en sån liten summa idag jämfört med vad som behövs, så att Israel vill göra sig av med det militära stödet ifrån USA och bli oberoende. Sen har ju då Israel också tecknat ett enormt avtal med Egypten att leverera gas till Egypten. Så att det är ju den största, vad jag förstår, affären i Israels historia, som är flera 100 miljarder dollar. Så att flera 100 miljarder dollar, det är ofantliga summor egentligen. Ja, det är det. Och alltså, du frågade lite grann om vad Israel kan ha för glädje av Grekland och Cypern. Ja. Det är ju mycket också för att kunna bygga upp den här leveransen utav gas. Ska det ske på havsbotten? Ja, kanske? Det tror jag. Alltså handelsvägen till Europa ifrån Israel och Mellanöstern och ifrån Asien också är ju någonting som Israel vill bygga upp med hjälp av Cypern och Grekland. Sen det sista som har hänt här också är ju att Israel har nu godkänt Somaliland som ett oberoende nation. Alltså som ligger vid det afrikanska hornet. Ja, vi hade en karta på det. Vi kan lägga på den här. Vi har ju talat om det tidigare, för du berättade ju att palestinierna, de fick rätten att lämna området, Gaza och bosätta sig i Somaliland. Ja. Och nu ligger ju inte det nästgårds, utan man kan se här, alltså den här sträckan här, det är 50 mil då. Så om man tittar här, vi pratar om ett par 100 mil. Om jag läser det här rätt. Minst, men här uppifrån Gaza och ner till Somaliland. Nu förekommer det inte mycket information i media eller i nyhetssändningar om just den biten, att Somaliland också kommer att ta emot palestinier. Det är mycket möjligt att det pågår i bakgrunden, men det som har varit mest framträdande är just det här att Israel är det första landet i världen som har erkänt Somalilands självständighet. Och då har alltså Somaliland varit en självständig nation med egen valuta, med egna val sedan 1991. Så det är alltså över 30 år. Alltså. Så det är en utbrytning från Somalia. Ja, man har brutit sig ut ifrån Somalia, som ju är ett dysfunktionellt land idag med terror, till skillnad från Somaliland som vill bygga upp en nära relation med väst och få ordning på sin ekonomi och så vidare. Så att det är en helt annan situation som råder där än i Somalien. Om vi går tillbaka till den här kartan över Gaza. Du nämnde gasleveranser och du sa innan att gasfyndigheterna, att de finns här ute i havet. Utanför. Ja, det finns nog säkert också utanför Gaza, men Israel har ju tillräckligt med fyndigheter längre norrut, alltså mellan Israel och Cypern. Och det är ovanför den här kartan? Det är ovanför, ja. Så att det är bra mycket längre. För det har ju spekulerats i att det här kriget delvis handlar om olje- och gasfyndigheter utanför Gaza. Men det får man ju avskriva den teorin, därför att Israel har ju gått med på att utrymma Gaza i princip helt. Så att det finns ju inget...
Det skulle vara i så fall den där strandremsan längst i norr där, men som sagt var, Israel har fullt upp med att utnyttja de resurser man redan har. Så att jag tror inte det. Men då är det här längre norrut och det ska då transporteras ner till Egypten. Ja. Vad har vi mer att säga? Du säger att ekonomin går bra i Israel. Ja, den är starkare idag än vad den var före kriget. Det är mycket märkligt. Så att det är klart att ett krig i sig, det höjer ju BNP naturligtvis. Ja. Även om det inte höjer välståndet för folk i allmänhet. Ja, just det. Så att, men hur är det? Det har ju talats om att det är folk som har lämnat Israel också av oro för kriget. Vad skulle du säga? Vad är läget? Ja, den utvandringen har varit större under de senaste 2 åren än vad den har varit tidigare. Så att den även om den inte har varit så där väldigt stor, vill jag inte påstå. Israel har ändå ökat sin befolkning under kriget. Så att katastrofalt. Det är inte bara nyfödda barn, utan då är det är både nyfödda och invandring. Från vilka länder? Det är mycket från USA och Frankrike som invandringen sker nu på grund av antisemitismen i väst som eskalerar. Ja, och vad är den allmänna inställningen? Är det fortfarande så att det finns en uppslutning bakom de här bakom de krig och Israels position i de här konflikterna? Finns det en sån uppslutning i landet? Det är ju absolut. Alltså, Israel har ju varit segerrikt i de här krigen som man har blivit tvungna att utkämpa här nu med sina grannar. Så att det är ju inte tal om att det har ett folkligt stöd, att de har fått kunna avvärja mycket av hoten som fanns tidigare. Det finns ju fortfarande kvar, men inte. Alltså det största hotet var ju då ifrån Libanon genom Hezbollah. Och det är ju borta nu, så att mer eller mindre. Ja, men du säger att det finns även kvar, men man är beredd att... Israel vill inte att det ska blossa upp igen. Så om man summerar, här finns det en stor gasaffär till Egypten. Ja. Och du har Iran som är försvagat egentligen, ekonomiskt på fallrepet. Och en befolkning som, även om det är liten skala än så länge, men som ändå gör uppror emot Ja, det är regimen. Det största upproret vi har sett alltså mot regimen, det som pågår just nu. Men du är inte övertygad om att det kommer lyckas, men det skulle kunna lyckas kanske? Ja, det är möjligt, men nej, jag kan inte säga att jag kan klart säga att det kommer att lyckas. Nej. Ja, så är läget. Men är Israel, är man förhoppningsfull om framtiden, skulle du säga? Ja, det är man. Det har varit lyckosamt ändå, även om det har varit väldigt mycket lidande också, många skadade. Nu en av de sista sakerna här är att man talar om att soldater som begår självmord utifrån kriget ska kunna betraktas som krigsoffer. Därför att det är så pass många som har ändå fått sådana psykiska men utav kriget så att man orkar inte med längre. Och det har man ju tidigare inte velat erkänna dem som fallna soldater när de har tagit livet av sig själva. Men det börjar man diskutera om att ändra på det. Därför att det är ändå kriget som har tagit deras liv, även om de själva tog det sista avgörandet. Så att visst finns det mycket lidande idag i Israel, det gör det. Du nämnde i ett tidigare program att det fanns en oro för att USA skulle minska sitt stöd och släppa sitt stöd till Israel. Ja. Vad är läget där idag? Det tycker jag nog man kan säga att det har vänt. Det verkar som att Trump ändå är väldigt lojal fortfarande mot Netanyahu och emot Israel. Även om alltså Qatar har ju fått ett sånt inflytande högt upp i Washington idag genom att man har köpt in sig på olika sätt. Inte minst de här förhandlarna, Witkoff och Kushner, är ju
väldigt i händerna på de här, på Qatar. Och där måste jag nog säga att vi har fått se ett visst minskat inflytande ändå. Man var orolig för att Trump skulle gå längre i att ta ställning för Qatar än vad han har gjort. Jag tycker nog snarare man kan se att man håller det ändå på distans. Så USA finns där ändå i bakgrunden som det det upplevs från Israel. Ja. Och Netanyahu har aviserat att han planerar inte att angripa Iran inom överskådlig tid. Nej, om man förstår det som han vill inte att den här konflikten ska blossa upp nu. Så att gör inte ni någonting så kommer vi inte att göra någonting. Det var mer eller mindre det han sagt. Så egentligen så ekonomiskt så är inte Israel så illa ute, utan kanske med på väg uppåt. En växande ekonomi. Ja. En konflikt med Iran som delvis är bilagd för tillfället. Ja. Och en relation till USA som fortfarande är relativt öppen ändå. Ja, och jag tycker att Israel stärker sin position gentemot USA. Alltså Israel är inte så beroende av USA längre. Nej. När Netanyahu förhandlar med Trump så måste ändå Trump liksom respektera väldigt mycket av det som Netanyahu säger, därför att Israel växer fram som en regional stormakt idag i Mellanöstern. Ja, för det är väl det här egentligen som är den viktiga frågan här. Hur kommer maktbalansen se ut? Iran, så som det framställs i det här inslaget från SVT, är ju ett väldigt försvagat land. Ja, medan du säger att i Israel så finns det ändå ett välstånd och en växande ekonomi. Ja. Och de skapar som sagt bundsförvanter nu här, både med Grekland och med Cypern i starka allianser och i ett väldigt strategiskt viktigt område som Afrikas horn, så får man nu en bundsförvant i Somaliland. Och det här gjorde man ju, vad förstår, utan att fråga USA vad de tyckte, utan det här gjorde man själv. Alltså man agerar inte bara utifrån direktiv från Washington, utan Israel har förmåga att hävda sig idag regionalt som en väldigt kraftig maktfaktor. Och den här gigantiska gasaffären med Egypten, kommer det här öppna upp för affärer med andra länder runt omkring? Ja, det tror jag väl säkert att det kan göra. Man försöker ju, alltså, det är väl det de har gemensamt, tror jag, både Trump och Netanyahu, att bygga upp handelsvägar ifrån Asien genom Mellanöstern mot Europa. Och där är ju gasleveranserna väldigt intressanta, så att Israel vill nog leverera gas inte bara till Egypten utan även till Europa kanske. Ja. Och vi kan lägga på den här bilden igen med Somaliland, för du säger att det här är ett strategiskt geografiskt område. Ja, alltså man är ju nästan granne med Jemen nu. Istället för att behöva flyga 200 mil för att kunna slå till mot Houthi-rebellerna, så kan man ju kommer man kunna utnyttja det här för att sätta upp baser, militära Det tror jag. Houthi-rebellerna har sagt att gör Israel det, så ser de Somaliland som ett legitimt krigsoffer eller... Men det här är ju länder ändå med en relativt begränsad ekonomi, att man vill lägga sina pengar på. Men jag tror att Somaliland är ändå jämförelsevis ligger mycket bättre till än de andra. Jag tänkte på Jemen egentligen. Ja, just det. Ja, Jemen, alltså situationen i Jemen är ju väldigt komplicerad nu, därför att det finns det är 3 aktörer som strider om Jemen idag. Det är Saudiarabien, Förenade Arabemiraten och det är Houthi-rebellerna. Så att där Förenade Arabemiraten nu i december gjorde stora framryckningar för att hjälpa då den ursprungliga regimen i Jemen som Houthi-rebellerna har gjort uppror emot. Och de gjorde väldiga landvinningar, men Saudiarabien sa ifrån att
det där får ni ta och dra tillbaka, annars så blir det bråk här. Så att det är lite oroligheter om vad som kommer att hända i Jemen. Ja, men det var väldigt intressant att höra om detta, och särskilt om Irans position här och utvecklingen i Iran. Ja, i det stora perspektivet så är det ju Turkiet som växer fram som den arvtagaren till mycket av initiativet i Mellanöstern efter Iran. Så att Turkiet har ju de senaste dagarna bara haft stora truppförflyttningar in i Syrien, därför att Syriens nya diktator, får man ändå säga, som har utropat sig själv som ledare för Syrien, han är ju i händerna på Turkiet. Ja. Precis, och du har tidigare uttryckt att Israel är inte så förtjust i tanken på att ha Turkiet som den part som skulle avväpna Hamas. Man vill inte ha dem där helt enkelt. Nej. Så att det är Turkiet lika mycket ett problem för Israel som Iran, eller kanske till och med ett större problem. Jag tror att det kan bli ett större problem för Israel än vad Iran någonsin har varit. Ja, så det är inte bara lugn inte som alls. du ser framför det här, utan det är ju framförallt väldigt osäkert. Vad kommer att hända i Gaza nu? Alltså kommer Israel att få tillåtelse att slå ut Hamas? De har ju tappat mycket momentum, alltså jämfört med vad de stod innan de hade 80% av landytan och Hamas ändå var på fallrepet. Så att, men Israel ser inte något alternativ än att Hamas måste besegras. Och Trump, det känns ju som att han har lämnat Ukraina lite grann, och även Gaza har han ju liksom tagit bort handen ifrån, eller vad är, ska man säga, inte tagit bort handen, men han har inte riktat lika mycket intresse där. Det har ju varit andra saker som har hänt. Jag menar det. Men annars så är han ju fortfarande involverad i det som händer i Gaza. Sen är det ju Grönland som man börjar titta på nu. Ja, precis, det var det jag menar, att det är andra saker som tar uppmärksamheten. För det är ju ett tag sedan han sa detta med Make Gaza Great Again. Ja, vi får se hur det kommer att gå. Ja, vi får se. Ja, stort tack Lars Enarsson för att du vill berätta om de här sakerna. Tack ska du ha, Mikael. Stöd SvebTV genom att prenumerera på våra program. Är du på YouTube, glöm inte att kryssa i symbolen med klockan. Vill du bidra ekonomiskt? Bli SvebTV-medlem så du får tillgång till medlemsmaterial. Eller donera genom att klicka på den röda donationsknappen. Eller via bankgiro, eller som månadsgivare. Eller kanske enklast via Swish.